Och det är fel. Och ärlighet är objektivt fel, eller vadå? Ärlighet är bra. Om vi skriker tillräckligt högt så kan vi ge lite Finland coaching till de som kör tävlingen just nu. Men jag kan inte spela lika bra som du, så jag tycker det är du som borde prata detta högt. Detta är en podcast bandan. For real. Tricky with that drip though. Ja, Tricky. Ja, han är alltså, stilig. Det var någon dag, alltså det var när vi var på Space. Och han kom, han var klädd som, alltså, handsome man. Och jag bara, ska han på han cosplayade ett som en handsome fella. Och jag bara, ska han på ett bröllop? Mm. Det var det jag tänkte. Men sen märkte jag att det var ju bara Tricky. Han ser ut som en smart fella och inte någon som är en fartsmälla. Han tog ju matte 5 spes i gymnasiet. Visste du det? Han sa det till mig häromdagen. Aha. Gjorde det är inte du som frågade, utan han bara gick upp till dig och bara sa det. Han bara, du vet inte vad jag gjorde, men nej, jag nej. Tog. Nej, kolla. Det var det som hände var, jag körde ett set mot Johnny G. Okej. Men sen, Tricky kom bakifrån, slog mig ansiktet och sa jag tog matte 5 spes. Kul för honom. Ja, jag vet. Var det inte typ Cassia cosplay? Just det, Cassia har ju en sån här stil klädnad. Cassia är antingen topless eller stilig. Det är lite irriterande med stil, han bara kan lägga ner block överallt. Vad är det? Vad är hans grej liksom? Det är från Minecraft, det är där bygger han med block. Okej. Okay. Det är en leather coat. Det var, det var... Comboxing, combox. Vem ska annars vara? Jag tror han tänker på coinbox. Ja, det är så här dålig... Ja, han sa japp, direkt. Det är inte alls att det är spring latency, utan han sa japp, direkt. Det är en svensk version av coinbox. Ja, exakt. Han blev inspirerad av coinbox. Och där ser vi faktiskt rolig grej. Du vet, Captain Falcon... Varför också... träffar han så många gånger? Vi behöver inte kommentera så mycket om spelet. Okej, men Captain Falcon har ju en footstool of shield, och då är det till downbeat. Många har ju det. Captain Falcon har det. Ja, men många har det. Captain Falcon har det. Och varje gång Captain Falcon gör det så säger jag Steve. Ja, men hej! Tjena! Du ser mjukligt ut. Jag är lite mjukligt. Ja, det var faktiskt fett fint. Det är lite mjukligt. Ja. Ni är typ bröder alltså. Nej, sluta. Du är för snäll alltså. Jämför honom med mig. Det är tvärtom. Okej, spelet nu. Frågade jag dig vad du åt? Just det, du åt en macka med ägg. Två mackor med ägg. Ja. Det är starkt, jag duschade. Det är min favorit såhär icebreaker i såhär konversation. Så sluta med det. Jag åt en... What the fuck? Jag åt yoghurt med crunchy. Heter yoghurt. En vanilj. Mild vanilj. Nej, yoghurt. Nope, bara vanilj. Han älskar socker. Hemmagjort. Hemmagjort? Vi gör sånt här. Men gör sånt. Vi är bättre än alla andra. Mjölkartrosen och nej, vi gjorde bara mjölk. Den mjölken ni gjorde från korna som ni gjorde som ni gjorde från marken. Ni är fan greker gud. Nej, men... Eller skapar vad de. Tycker vi om att man har kosovbongården? Wow! Nej, men folk tycker så aktivister så här, släpp dem lösa på gatorna liksom. Då kommer vi påkörda. Ja. Indien alltså. Nej, men det är en annan. Det är en annan femma. Jag skulle säga att det är en annan sexa, men... Ja. Nej, vad vet jag? Ja, alltså jag tror... Ja, 190%, det är ganska bra. Ja. Intressant med dash attack. Ja. Hur mycket man... Ett slarvfel, så kallat. Vad här är inte ända. Hur... This cap is struggling efter... Ja. Där. Downer. Ooh, han kuckade nästan någonting. Down smash, han coverar bra. Hur mycket man än kan tycka om Tricky som person, vill man ens heja på Steve? Vill man det? Nej, får man. Det kan man inte göra. Yeah. Jag trodde det var såhär, någonting man inte okay, fick göra enligt Tricky. Kan man heja på Steve om Captain Falcon är på skärmen? Ja. Alltså nej. Nej. Oh! Vad? Alltså, olé, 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 kan man heja om den med min heller Steve? Nej, nej. Om det är sant. Up air. Oh, vad Nils där. Han får ingen tid att mina, så det här kan vara ganska rough. Jag tror hans verktyg börjar paja snart. Men det är ju så man måste göra lite när man kör Captain Falcon. Man måste ju bara overwhelma styrt. Ja, men en stor bit av järn. Det är jävligt tungt. Och det är så hårt. Järnvill. Vet du vad man säger anvil på svenska? Nej. Stad. Nej. Jo. Det är ju stads.
Nej. Städ. Jag spelar inte Minecraft på svenska. Hur ska jag veta? Det är sant. Det är inte förväntat. Jag tänkte när man hade det på iPaden. Just det, vem vann? Inget fara. Kolla vad seriösa de är ute på Facebook. Ja, men de vill ju vinna. Nej, men kolla. Tricky ser fett chill ut. Och Wilmer ser ut som han vill döda Tricky. Han är bara glad, han är bara nöjd. Om han hade redstone och guld, då skulle han vara nöjd i första socken där. Banna honom. Han får inte göra så. Lite fett taskigt eller något. Bra, nej, han borde bara releasa på väggen. Han kunde tacka. Wow, han flög aktivt in i blocket, men det var rätt. Det är det sämre stycket. Wow, han sparkar skölden. Som var 80 för först. Jag åt en... Okej, gott. Just det, du sa ju det. Ja. Kul. Han spammar metall. Det är vad jag ser. Han har också stentools. Han vet inte om man skriver ett L. Man gör så här. Det vet man att det är vänster. Släpp. Snyggt. Väldigt snyggt. Det behövdes. Mm. Jag tror Tricky kan komma undan med om man spammar med minecart. Jag tror han kan vinna större. Det är bra, så, alltså bara lägga ut lite block kan vara jättejobbigt om man inte är van med att möta Steves. Helt plötsligt så bara springer man in i någonting. Jag tror de flesta är rätt så vana. Nej. Man kör ju mot den här sorten. Nej! Okej. Okay. Jag hjälper den. Ah, han har diamond nu. Det är tufft. Det är bullshit. Det är vad jag säger. Den borde inte kunna grabba om den träffar första den. Men det är vad jag tycker. Sen kan Sakura tycka vad han... Oj! Han vet hur man recoverar. Han vet hur man recoverar. Det är bra. Han var typ på 30. Okej, han får komma tillbaka. Ja, men det var precis. Jag personligen skulle inte rulla in i en F-smash, men det var, jag gillade tanken. Jag gillade tanken. Han hade någonting i så här tanken. Är Snake bra mot styr? Vet man? Ja, det tror jag. Nej, jag tror det är inte bara. Steve. Det här, apropå Even, det här gamet ser väldigt lika ut. Alltså, jag är för bra. Du är bra. Ja, exakt. Nej, nu börjar jag få slut på match. Alltså, det Tamba, jag är fokuserad på att försöka hela det där. Alltså, jag tror att om han bara bygger två block vägg så kan han spamma upp till sig och då får sina kombos ganska bra. Snygg backer. Han är rätt. Här kan det han bara försöka daima för guld och sen kan han outframe captain. Daima för guld. Jag menar mina för guld och sen han är inte daim. Han smugglar med sig daim in på stream. Vet du vad daim är, Johan? Ja. Ja, exakt. Det är det. Daima. Kan du daima med mig? Det som är bra nu är att han kan inte outframe captain kan inte outframe Steve, så Han måste spela väldigt defensivt. Han har ett litet hus! Men han borde slänga mot väggen. Han gjorde ju det. Det är en choklad. Helt ärligt, han kan lätt vinna nu om han spammar lite minecarts. Ja. Bullshit move. Så han försökte... För ettan kan dada tvåan. Nej! Det där är ju fair and square. What's och då dive? Vinner Tricky Tattle tiebreaker och går vidare till... Top. Någon måste svara. Diamond är skitsark, så jag fattar ju varför, men... Ja, det är...